Nej. Ha, nej. Men jag sa det var... Jag sa du har varit av. Ja. Sliter med hälsa. Jaha. Till de söna. Till de söna, ja. Det säger vi. Ta en ja, tackar så mycket. Jag hoppas att det håller. Och så ett fyrfaldigt liv för helgen. Leva ja. Han. Hurra! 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 Och så sjunger Harry. Ja må han leva. Ja må han leva. Ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ja det kommer en kärring bara på vägen. Har hon något att bära? Ja hon har en fläskepannekaka. Hur ska skåla vi denna dela? Hälten tar du, två fjärdedelar jag, tar jag och resten får socknens fattiga dela. Ja, det är nog så. Det är nog så. Jo, det är nog så när Herrens tjänare gör. Ja, det är nog kanske inte alltid. Vet du det där som din mamma? Ja. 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 När fyllde hon vilken tid? Och det stannade vi på ett ställe och tittade. Det gick i år förbi. Och var inte bred precis som han var där. 4-5 meter. Ja. Och det låg ju varenda kräfta med fötter i världen. Ja. Det låg bara, det var inte spång. Och det kunde jag då räkna till 100-tal. Ja. Ja. Det var den första. Men det är många här så. Ja. Ja, det var när vi hade E6-en. Ja, ja, det säger ju det. Ja, hur känns det på 80-årsdagen? Ja, det är behagligt. Det har varit bra hittills. Det har varit deputation på deputation. Ja, ja. Kommitté på kommitté som Pelle sa. Ja. Men det, Pelle han fick ju bara 2 kronor i tårta, men det har jag ju fått blomster på mig. Igår, ser du. Ja, det är. Ja. Det var inte dåligt. Ja, det... Med hagelbössa? Jaha. Ja, det är klart. För att de är rätt kvicka. Ja, det är det. Men han varsnade mig inte, han bara stack upp huvudet sen. Och då... Dagar brukar vi vanligtvis inte bry oss så mycket om. Men råkar man heta Helge och fylla 80 år samma dag, då har det gett oss anledning att komma hit och våldgäste lite grann. Som du ser så är vi bara ett fåtal av jaktlaget här. Ja. Men jag är alldeles säker på att de allra flesta skulle ha velat vara med här ikväll. Men det går ju inte att arrangera det rent praktiskt. Mm, då får vi ta en särskild dag då. Ja. Den här uppvaktningen gäller ju som du förstår i första hand älgjägaren Helge. Och i andra hand människan Helge. Jag vet inte exakt hur många år du har varit med i Bergskog. Men jag vet att du har varit med så länge som jag har varit med. Och det börjar närma sig 30 med snabba steg. Under de här åren har jag aldrig hört någon sagt annat än gott om dig. Och det är få förunnat. Ja, du. Jag tackar. Och det gläder mig att se en del pojkar. Tack för att du har det. Lycka till. Ska vi hurra för Helge? Han lever. Hurra! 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 Hurra!
Ja. Jag sätter en kär. Jag kan ta dem här och sätta dem i vatten. Ja, väldigt så skarpt. Ja, det var det du. Du har lite utandliga mark och så där. Har jag helger innan mina på världen. De växer mig. Och så. Det är lite plattfors. Det är bra. Men det gör det. De tycker inte om att det är någon som är med. Vi har inte alla att göra det bara. Det är sådana frukost. Det blir hemskt bra det här. Ja, jag måste säga det att jag är överraskad och glad för alla vänner som har mött upp och gett mig denna fantastiska blomsterskörd och presenter och allt möjligt, så jag får lov att försöka och tacka. Men det blir klint, det vet jag, men jag gör vad jag kan i alla fall. Tack ska jag ha.